Ja, denna gången ska jag berätta vad som hänt med mina Minecraft-video och mina cykelvideos. Ja, men jag har sett att det inte kommit upp en Minecraft-video på ett väldigt bra tag nu. Och sen inga cykelvideos. Så jag kan berätta varför det inte kommit upp några Minecraft-video. Jo, jag har inte haft tid att spela Minecraft. Jag har liksom inte haft lust, jag har tröttnat lite, men det är fortfarande kul med Minecraft. Ja, men jag har inte haft samma känsla för Minecraft de senaste veckorna. Nej, jag har inte hunnit, jag har inte haft lust, det har inte varit lika roligt precis nu. Jag har känt det precis nu, att det har inte varit lika kul. Nej, man känner så ibland. Ja, det är ju så. Ibland känner man så, ibland inte så. Nej. Ja, det är därför Minecraft inte har kommit upp på ett bra tag här nu, på min YouTube-kanal. Ja. Och sen undrar ni kanske mina cykelvideos. Varför har jag inte gjort någon cykelvideo än? Jo, jag har inte hunnit, jag har inte viljat, det har varit lite svårt och det. På grund av andra saker som jag inte vill berätta här. Som är lite privatliv för mig. Ja. Så det är lite svårt att berätta helt med mina cykelvideos. För att jag har inte haft lust att cykla på samma sätt. Sist när jag har inte haft liksom. Jag har inte kvar min cykel. För den har Alex fått istället. För att jag ska skaffa en ny cykel. Men jag har inte skaffat den än. När jag sitter och spelar in den här videon. Ja. Ja, så jag har inte kunnat göra Minecraft-video eller cykelvideos på sistone. För jag har inte hunnit, jag har inte haft tid och jag har inte haft lust. Som sagt, ja, ibland blir det så. Idag är det lite segt och det. Ja, ibland blir det så. Ja, det är så. Ja. Ja, det var det jag ville berätta i denna videon. Och förlåt om jag har dålig energi på sistone. För att jag har filmat lite för mycket och sen tycker det är väldigt kul att göra videos till er. Yes. Ja, men då får jag tacka för er som ser på denna video. Säg jag gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan och dela så missar ni aldrig nästa video. Vi ses nästa klipp. Ha det bra. Hej då.